Jag hade alltså tänkt ta upp några av de viktigaste artiklarna i barnkonventionen och särskilt de som har att göra med religiösa och andliga frågor och som kan vara intressanta för er som kateketer eller ur ett kristet perspektiv. Och jag tänkte lyfta fram sånt i barnkonventionen som är positivt utifrån ett kristet perspektiv, men också peka på vilka risker som kan finnas. Och barnkonventionens fullständiga namn är FN:s konvention. Nu ska vi se. Sådär. FN:s konvention om barnets rättigheter. Och barnkonventionen ger alltså en definition av vilka rättigheter som borde gälla för alla barn i världen. Och barn i konventionens mening, det är alla under 18 år. Barnkonventionen antogs år 1989 av FN och Sverige ratificerade barnkonventionen redan året efter, alltså 1990. Att ratificera en konvention, det betyder att Sverige som stat har förbundit sig att se till så att barnkonventionens bestämmelser blir förverkligade i Sverige. Så att barnkonventionen innehåller alltså bestämmelser om barns rättigheter i förhållande till staten. Och de första FN-konventionerna om mänskliga rättigheter, de kom ju till efter andra världskriget. Och bakgrunden var att man ville göra någonting för att bättre kunna skydda enskilda människor från olika typer av förtryck och övergrepp från statens sida. Så därför utarbetade man olika konventioner om mänskliga rättigheter. Och den viktigaste av de här konventionerna, det är FN:s allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna som kom 1948. Men även barnkonventionen räknas som en av de centrala internationella människorättskonventionerna. Och som Ulrika var inne på här i början, så har ju också barnkonventionen sedan 1 januari i år blivit svensk lag. Så att barnkonventionen är alltså numera också en del av den inhemska nationella rätten. Och det betyder att svenska domstolar och myndigheter numera kan tillämpa barnkonventionen direkt i sina mål och ärenden. Och anledningen att man gjorde barnkonventionen till svensk lag, det var att man ville att domstolar och myndigheter skulle ta större hänsyn till barns rättigheter i mål och ärenden som rör barn. Och så ville man rent allmänt också att barns rättigheter ska bli mer uppmärksammade i Sverige. Och det var lite grann så här allmänt om hur barnkonventionen kom till och så. Men nu ska vi gå över till att titta lite på själva innehållet i barnkonventionen. Och det första jag vill säga då, det är att barnkonventionen utgår från en positiv syn på familjen och familjens betydelse. Och i inledningen till barnkonventionen så säger man att nu ska vi se. Så. Att konventionsstaterna är övertygade om att familjen är den grundläggande enheten i samhället och den naturliga miljön för alla dess medlemmar och särskilt för barnens utveckling och välfärd. Så att familjen bör därför, säger man, ges nödvändigt skydd och stöd, alltså från statens sida. Och man säger också att barnet, för att kunna uppnå en fullständig och harmonisk utveckling av sin personlighet, bör växa upp i en familjemiljö som präglas av lycka, kärlek och förståelse. Och så klargör barnkonventionen också att det är föräldrarna som har huvudansvaret för barnens uppfostran och utveckling. Så att det är alltså föräldrarna som har huvudansvaret för barnen, inte staten. Det här tycker
tycker jag är en viktig princip att betona, särskilt i svenska sammanhang, för att här finns ibland en tendens att man utgår ifrån att det är staten som har huvudansvaret, inte föräldrarna. Men det är alltså inte barnkonventionens synsätt. Utan barnkonventionens utgångspunkt, det är alltså att barnen befinner sig i en familj och att det är familjen som är den miljö där barnet får den omvårdnad som barnet behöver för att kunna utvecklas. Och statens uppgift är alltså inte att ta över familjens roll, utan att skydda och stödja familjen. Men om det förekommer vanvård, utnyttjande eller övergrepp av något slag, då ska ju staten gripa in för att skydda barnet. Barnkonventionen innehåller 4 grundläggande principer. Och den första grundprincipen, det är barnets rätt till icke-diskriminering. Där har vi det. Och det betyder att konventionsstaterna har förbundit sig att respektera och tillförsäkra alla barn de rättigheter som anges i barnkonventionen. Alltså utan att göra någon åtskillnad mellan olika barn. Och sen har vi den andra grundprincipen här. Och det är den viktiga principen om barnets bästa. Det här är någonting som är genomgående i hela barnrättsarbetet. Alltså att alla åtgärder och beslut som rör barn ska utgå från vad som är bäst för barnet. Det här begreppet barnets bästa, det är alltså barnkonventionens grundpelare, kan man säga. Vad som konkret är barnets bästa, det måste man avgöra i varje enskilt fall. Och man ska också ta hänsyn till barnets egen åsikt och erfarenhet. Så att barnets bästa ska alltså beaktas varje gång till exempel en myndighet eller en domstol beslutar om en viss åtgärd. Eller när man tolkar en viss lag. Och under en beslutsprocess så ska man också alltid utvärdera vilka konsekvenser som ett beslut kan få för barn. Och när det gäller katolska kyrkan så är alltså barnkonventionen inte direkt bindande eftersom den riktar sig mot staten. Men jag tycker ändå att just det här är någonting som vi inom kyrkan, i församlingarna, kan lära oss av när vi diskuterar olika frågor. Alltså när vi ska bestämma någonting eller göra någonting, att vi alltid funderar över om beslutet eller åtgärden kommer att ha några konsekvenser för barn. Det kan vara ändra ett enskilt barn eller barn allmänt som grupp. Och om beslutet eller åtgärden berör barn, då borde vi också fundera över hur vi ska väga då barnens intresse mot andra intressen. Det handlar alltså om att komma ihåg att alltid ha ett barnperspektiv i alla sammanhang och hela tiden ställa sig frågan, vad är bäst för barn? Det här tycker jag är någonting bra som vi kan med oss tillbaka in i våra olika församlingar och andra katolska sammanhang. Att man hela tiden har med sig det här barnperspektivet i allt arbete som vi gör. Och sen har vi den tredje grundprincipen som handlar om att konventionsstaterna också ska säkerställa barnets rätt till liv, överlevnad och utveckling. Och det som är intressant här ur ett kristet perspektiv, det är att den här artikeln inte bara syftar på barnets fysiska och psykiska utveckling, utan också på barnets sociala och moraliska och andliga utveckling. Och det ska vi titta mer på lite längre fram. Och sen har vi den sista, fjärde här och sista grundprincipen, som lyfter fram barnets rätt att uttrycka sina åsikter och bli lyssnad på. Så när det gäller frågor och beslut som rör barn, då ska domstolar och myndigheter alltså ta hänsyn till barnets egna åsikter. Och i vilken utsträckning man gör det, det beror ju på barnets ålder och mognad. Ju äldre barnet blir, desto mer ska man ta hänsyn till vad barnet själv tycker.
Och det där var alltså de fyra olika grundprinciper som ska prägla all tillämpning av barnkonventionen. Och nu ska jag visa två bilder som ger en översikt över barnkonventionens alla 54 artiklar. Alltså i väldigt stark sammanfattning. Här har vi den första sidan med artiklar och där är den andra sidan. Det här är faktiskt en ganska bra bild för att de sammanfattar väldigt koncentrerat och bra vad alla de här olika artiklarna innehåller. Alla artiklarna är ju förstås mycket, mycket längre och mer detaljrika, men här får man en bra översikt över innehållet. Så att barnkonventionen består alltså sammanlagt av 54 artiklar. Och de första 41 artiklarna, det är de här ljusbruna. Det är det man kallar för sakartiklar som handlar om vilka rättigheter barn har. Flera av artiklarna känner ni ju faktiskt redan till nu. Till exempel den här artikel 1 som handlar om ger en definition av barn. Alltså att det är människa under 18 år i konventionens mening. Och sen har vi här artikel 2, den första grundprincipen om icke-diskriminering. Artikel 3, det är den här viktiga principen om barnets bästa. Artikel 6 som är här, som handlar om barnets rätt till liv, överlevnad och utveckling som vi också har pratat om. Och artikel 12 här som handlar om barnets rätt att uttrycka sina åsikter och bli lyssnad på. Andra artiklar är artikel 14 som handlar om tanke-, samvets- och religionsfrihet. Och den ska vi snart titta närmare på. Sen har vi också till exempel här artikel 19 som säger att barn har rätt att få skydd mot våld och övergrepp. Artikel 22 innehåller skyddsregler för barn som är flyktingar och artikel 23 innehåller skyddsregler för barn som har en funktionsnedsättning. Och sen här på nästa sida, artikel 27 som säger att barn har rätt till en skälig levnadsstandard, rätt till utbildning. Barn har rätt att skyddas mot att bli ekonomiskt utnyttjade, alltså skyddas från barnarbete och liknande. Det finns också skyddsregler här, artikel 35, som ska förhindra handel med barn. Och det finns en artikel som, artikel 40 här, som innehåller skyddsregler för barn som misstänks ha begått ett brott. Det här var några av de viktigaste artiklarna. Sen kan ni ju själva, om ni vill, titta närmare på de här bilderna och se vad alla artiklarna handlar om. Och de här sista 13 artiklarna, de här grå, det är administrativa artiklar som handlar om hur konventionsstaterna ska arbeta med och följa upp barns rättigheter. För att i Sverige så är det barnombudsmannen som har ett särskilt ansvar för arbetet med barns rättigheter. Och det finns också en FN-kommitté för barnets rättigheter som heter FNs barnrättskommitté. Som har i uppgift att granska de olika konventionsstaterna, däribland alltså Sverige. För att se hur väl de här staterna följer barnkonventionen. Att nu hoppas jag att vi har fått en liten allmän överblick över barnkonventionen, vad den innehåller. Så nu tänkte jag att vi ska gå över till att undersöka mer i detalj vad barnkonventionen säger specifikt när det gäller barns religionsfrihet och rätt till andlig utveckling. Vi börjar med barns religionsfrihet. Då är det så att religion i barnkonventionen, den betraktas både som en individuell rättighet och som en kollektiv tillhörighet. Och vi ska börja med religion som en individuell rättighet. Och det är alltså artikel 14 som reglerar religionsfriheten. Och där sägs det att
konventionsstaterna ska respektera barnets rätt till tankefrihet, samvetsfrihet och religionsfrihet. Och barnkonventionen säger inget mer om vad religionsfrihet egentligen innebär. Utan för att få veta det så måste man gå till FNs allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna som jag nämnde i början. Alltså den från 1948. Och där sägs att religionsfriheten innefattar frihet att byta religion eller tro och att ensam eller i gemenskap med andra, offentligt eller enskilt, utöva sin religion eller tro genom undervisning, andaktsövningar, gudstjänst och iakttagande av religiösa sedvänjor. Så att man kan ju konstatera här för er katecheter att rätten till religionsundervisning eller katekes, den är alltså uttryckligen reglerad i FNs grundläggande människorättskonvention och är också en rättighet som barn har enligt barnkonventionen. Och den här religionsfriheten i konventionerna, den gäller alltså relationen mellan staten och den enskilde. Så att tanken är att staten inte kan förbjuda någon att utöva sin religion och inte heller tvinga någon att utöva en viss religion. Det är liksom grunden för den här religionsfriheten. Och sen finns också en särskild punkt i 14:e artikeln som betonar att konventionsstaterna ska respektera föräldrarnas rättigheter och skyldigheter att på ett sätt som är förenligt med barnets fortlöpande utveckling ge barnet ledning då det utövar sin rätt, alltså sin rätt till religionsfrihet. Så att av artikel 14 så framgår alltså att barnet när det utövar sin religionsfrihet är beroende av föräldrarnas ledning och föräldrarnas råd och stöd. Och ni katecheter, ni har ju i uppdrag av kyrkan att hjälpa föräldrarna att ge barnet just det här stödet och ledningen som barnet behöver i religiösa och andliga frågor. Och av den här artikeln så framgår också att barnet när det blir äldre gradvis kan ta ett större eget ansvar när det utövar sin religion och sin religionsfrihet. Så det här att barnet har en egen religionsfrihet, det betyder alltså inte att föräldrarna skulle vara förbjudna att påverka sina barn i religiösa frågor. Utan barnkonventionen fastslår ju att det är föräldrarna som har det främsta ansvaret att uppfostra och vägleda sina barn. Och det gäller ju även i religiösa frågor. Så att man kan säga att barnkonventionen innehåller både ett ansvar för föräldrarna att förmedla sin trosuppfattning till barnen och en rätt för barnen att när de har blivit tillräckligt mogna ta ett eget ansvar för sin religionsutövning. Och som ni vet så finns det ju vissa ateistiska grupper eller humanistiska grupper som försöker ibland använda barnkonventionen som ett sorts slagträ kan man säga mot religionsundervisning för barn. De menar att det finns en konflikt mellan barns rätt till religionsfrihet å ena sidan och föräldrars rätt att uppfostra barnen i en viss religion å andra sidan. Och i den här, som man ser då, konflikten så vill de prioritera barnets rätt till religionsfrihet framför föräldrarnas rätt att, som de uttrycker det, bestämma över barnet. Och jag har sett att det också står i Wikipedias artikel om religionsfrihet att friheten för föräldrarna att välja religiös fostran åt sina barn har en problematisk relation till barnens egen rätt till religionsfrihet och frihet från religiöst tvång. Men jag personligen ser det här som en konstruerad konflikt. För att man kan ju säga att föräldrar på samma sätt begränsar sina barns frihet att välja till exempel kultur eller moral när föräldrarna uppfostrar barnen i en viss kultur eller ger dem vissa moralregler. Men allt sånt är ju helt normala delar av vad en uppfostran innebär.
det är bara just när det gäller religionen som man tycker att det här är problematiskt och vill konstruera en konflikt. Och en gissning är att det kan bero på att i Sverige så ses ofta icke-religion som det normala och religion som en sorts konstig, ibland till och med farlig avvikelse. Men då glömmer man just att ingen uppbarnafostran kan vara frikopplad från någon form av religiös eller filosofisk övertygelse. För att en sekulär eller ateistisk livsåskådning, det är ju inte heller någonting neutralt och objektivt, utan det är också en egen specifik form av övertygelse. Och det här har också Europadomstolen för mänskliga rättigheter slagit fast. Alltså att sekularism, att ha en icke-religiös livsåskådning, det utgör en egen specifik övertygelse som ska betraktas och behandlas på samma sätt som religiösa övertygelser. Och så att, ja, jag ser inte att det här skulle vara ett större problem än andra områden när det gäller barnuppfostran. Och sen är det också så att förutom som en individuell rättighet för det enskilda barnet så framgår det också av andra artiklar i barnkonventionen att religion också betraktas som en kollektiv tillhörighet som staterna är skyldiga att respektera. Så vi ska titta lite grann på det också. Alltså om religion som kollektiv tillhörighet. Jag tänkte ge två exempel på det. Den första är artikel 20 som handlar om familjehemsplacering av barn. Den här artikeln betonar hur viktigt det är att staten eller kommunen ser till att det upprätthålls en kontinuitet i barnets uppfostran när ett barn av någon anledning inte längre kan bo kvar i sin ursprungsfamilj utan blir placerat i ett familjehem. Och vid familjehemsplacering så ska man enligt barnkonventionen också ta hänsyn till barnets religiösa bakgrund. Och ett annat exempel är artikel 30 som handlar om barn som tillhör en minoritet, till exempel en religiös minoritet. Enligt barnkonventionen får dessa barn inte förvägras rätten att tillsammans med andra medlemmar av sin grupp bekänna sig till och utöva sin egen religion. Så att barnkonventionen ser alltså religionsutövning dels som en individuell rättighet som barnet successivt har större eget ansvar för och dels som en del av barnets kollektiva tillhörighet. Och det är också viktigt att veta att barnkonventionen ska läsas som en helhet. Man kan alltså inte bara lyfta ut en enskild artikel och läsa den skild från de övriga. Man brukar tala om att konventionen är hel och odelbar. Så att när man tolkar barnkonventionen, då måste man ta hänsyn till allt innehåll. Så att barns rätt till religionsfrihet innefattar alltså också barnets rätt att vara del av en religiös gemenskap. Som till exempel i familjen, i församlingen, i barnundervisningen. Där barnet kan få ledning och stöd i sin andliga utveckling. För att en annan intressant sak med barnkonventionen det är just att den lyfter fram betydelsen av barnets andliga och moraliska utveckling. Barnkonventionen specificerar flera gånger att skyddet för barns utveckling även innefattar ett skydd för just den andliga och moraliska utvecklingen. Och vi kan ta som exempel artikel 23 som handlar om barn med funktionsnedsättning. Där sägs att konventionsstaterna ska ge stöd som främjar barnets individuella utveckling inklusive dess kulturella och andliga utveckling. Och i artikel 27 som handlar om barnets rätt till skälig levnadsstandard där sägs att barn har rätt till den levnadsstandard som krävs för barnets fysiska, psykiska, andliga, moraliska och sociala utveckling. Och detsamma gäller i artikeln som handlar om skydd mot ekonomiskt utnyttjande. Där det sägs att
Barn ska skyddas från arbete som inverkar skadligt på barnets hälsa eller fysiska, psykiska, andliga, moraliska eller sociala utveckling. Så den här uppräkningen av olika delar av barnets utveckling, alltså fysiska, psykiska, andliga, moraliska och sociala utveckling, den återkommer alltså flera gånger i barnkonventionen. Så att förneka barnet dess rätt till andlig utveckling eller göra någonting som kan skada barnets andliga utveckling, det är alltså ett brott mot barnkonventionen. Så att om barnet är en del av ett trossamfund som katolska kyrkan och får katekesundervisning där, så är det en viktig del av barnets möjlighet just till andlig utveckling. Så att avslutningsvis, där har vi om barnets andliga och moraliska utveckling, bara en liten bild. Om vi ska sammanfatta barnkonventionen från ett kristet perspektiv, så har jag först tagit med den här viktiga grundläggande principen om barnets bästa. Att alltid ha ett barnperspektiv vid beslut och åtgärder av olika slag. Den här principen om barnets bästa, det är ju någonting positivt ur ett kristet perspektiv. Men det är också viktigt, tycker jag, att man inte använder tanken om barns rättigheter som ett medel för att skapa en konstlad konflikt mellan barnets individuella rättigheter å ena sidan och föräldrarnas rätt och ansvar att uppfostra sina barn å andra sidan. Att om man ställer upp en sån konflikt, då kommer man ofta att landa i att det är staten som bättre än föräldrarna kan avgöra vad som är bäst för barnet. Så ett sådant synsätt riskerar ju leda till att man ökar statens makt över familjen. Och det är egentligen raka motsatsen till den ursprungliga tanken med FNs människorättskonventioner, som ju var att skydda människor och familjer från statligt maktmissbruk. Så därför tycker jag också att det är bra att komma ihåg att det är föräldrarna, inte staten, som har huvudansvaret för barnets uppfostran och utveckling. Och att skyddet för barnets utveckling även innefattar barnets andliga och moraliska utveckling. Och sist här också att barnkonventionen betraktar religion inte bara som en individuell rättighet, utan också som en viktig kollektiv tillhörighet som barn har rätt till. Och ni kateketer, ni har ju ett viktigt uppdrag när det gäller alla de här tre delarna, skulle jag säga. Dels att vägleda barnet när det utövar sin religionsfrihet, att hjälpa barnet i dess andliga och moraliska utveckling, och också att ge barnet möjlighet att ingå i en kristen gemenskap. Och med det så vill jag tacka för er uppmärksamhet och hoppas att ni har fått en liten bild om vad barnkonventionen handlar om.